Utan vi här då lanserat en bana 3, Västerås, som har öppnat snabbast. Och det är Edith Järnstedt som simmar Riksundsdelen. Kör ner! Bana 4 då, Karlskoga och Vilma Åhling jagar på hela tiden för de närmaste, men har en klar andra plats. Kör ner det! Kör! Kör! Det är bana 3, Västerås genom Edith som växlar över där till Julia Holmberg. 38-17 för Västerås och 40-70 för Karlskoga. Gäller det att se om Karlskoga som då har Agnes Ryd duva på bröstetsdelen. Orkar hon närmar sig, ser vi. Då ska vi se här då, sista 25an för bröstetsdelen. Och vi ser att Karlskoga jagar och jagar. Men det är ändå Västerås som har ledningen genom så Julia Holmberg på sin bröstetsdel. Vi ser om fjärilsdelen sen gör någon förändring. Växlar Västerås och där Karlskoga. Och för Västerås är det nu Sofia Bovenäs som har fjärde sträckan. Och för Karlskoga är det Stina Andersson. Och Västerås verkar utöka ledningen nu. Första 25-an avklarar för fjärilen. Det är desto hårdare om andra och tredje platsen för bana 2. Som är Söderhamn som har Klara Berg på sin sträcka. Jagar Karlskoga nu också. Kör! Kör! Nu kommer Karlskoga lite närmare. Kör! Också. Och snart då sista växlingen för frisimsdelen som Västerås har Filippa Stärling. Och Karlskoga slänger in Matilda Ek på sista 50. Men vi ser Västerås har ju ett säkert grepp om det hela. Västerås som har Filippa Stärling. Sista 25an påbörjad. Jobbar mycket bra benstark. Och andra platsen har ju då på bana 4 av Karlskoga genom Matilda Ek. Och Söderhamn som har Victoria Flyman har tredje platsen. Och på bana 5 har vi då Ebba Söderlund också. Målgången då. Och den 50an för Västerås gick på 34-99. Som Filippa Stenberg.